Tony tugga tuggummi, tugga tugga tuggummi, Tony tugga tuggummi, han tugga tugga. Varför landar du här, kära Jesus? Jag som ville pickaxa dig. Du blev så jävla ägd. Tony tugga tuggummi, tugga tugga tuggummi, Tony tugga tuggummi. Här har vi dem. De här nu streamen, för nu blir det fläsk. Fläsk i ballan. Fläsk i ballen. Kolla nu här. Min ambush. Ja, bra ambush! Jävla bra spelat där, Kebnekaise. Jag ser ju jackan alltså. Alltså det här var kaos. Det här var kaos. Kaos in the house. Det var Maximus. Det är lyx. Ladda. Panik alltså. It's panic over here. Hej då! Glöm inte att följa mig på Snapchat och Instagram. Där kommer det oftast upp streamrelaterade grejer, som till exempel när jag går live och lite rent allmänt om streamingen. Men det kommer även upp en del gymbilder och gymvideos och allmänt om träning. Länkar till dem hittar ni i beskrivningen. Hallå Loe! Välkommen hit min vän. Välkommen till streamen. 180 kronor har jag tjänat det. Ja, är han kvar här så ska du ner 30 spänn per kill. Om du swishar mig så skriv. Skriv mat. Eller sko. Eller något kul. Tommy tugga tuggummi. Tommy tugga tuggummi. Här har vi två plebeleles. Men är de bättre än mig? Det är frågan. De hinner inte med mig, de hinner inte med mig, de hinner inte med mig, men hinner jag med honom? Det gör jag inte, för han är inte död, han är inte död, han är inte död.
Där det var. Snälla någon. Oh my god alltså. Merry Christmas. It's fucking shake time. Tycker du det, Loe? Fan vad kul det här. Tråkigt att jag inte har någon hyll dock. Och att det kommer mer folk. Så jävla död, alltså jag har ingen. Åh nej, minisarna flyger ner, why? Har du raderat Fortnite? Varför det sen? Elva gånger 330. Ja, fy fan, jag kommer få mycket pengar. Lucky, I got sniped. Who are you? Just... Are you this guy? Or who were you? I was the clown, alright, alright. Well played. Thank you.
Vem är som kebab? Jag vet inte alltså. Jag vet att jag har en large pad, men jag kommer nog fan längre med denna bilen alltså än jag hade gjort. 15 kills. Kan det bli nytt rekord denna säsongen kanske? Ja, det går fan bra nu, Proxy. Gosse. Kom igen. Jag är dock död. Oh. Oh, kunde inte fått några heals av dem. Okej, okay. Ah, det var ett bra game. Vad är han som ska swisha mig?